Ja, sommaren börjar ta slut. Nu är det slut på högsommaren, nu är det vanligt sommar igen. Men vi är fortfarande på Liseberg och på Pontetten. Ska vi se vad som händer här ikväll. Vilket ska lira. Välkomna. Vi är på fabriken som vi kommer från Ystad. Sweet Caroline.
jag säger dig så finns det på Spotify. Men det är alltså... Fredag idag, det är torsdag. Torsdag i blodet igen. Torsdag i blodet igen. Som alla andra, om det är fest och lyckas.
måste dansa och lejda av och till musik från fält utan dina arbetar. Ja, nu tar vi vidare till nästa ställe och vi njuter till Pericles så här långt. Det är otroligt häftig musik. Ja, då drar vi vidare i natten efter en riktig höjdarkväll på pulketten med Pericles pågar från Skåne. All right, då drar vi till nästa steg.